Ja, zi. Ta upp på nosen. Jag filmar. Filmar du? Chili! Ja. Ja, ja. Ja, ja. Chili, ska vi gå ut? Nej, det var... Ja. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Chili! Ja, ja. Chili! Ska vi gå ut? Alltså det är så gay där alltså. Alltså? Ja. Ja, det filmar du. Kanske. Kanske? Kanske. Äsch! Äsch! Åh gud! Hur gick det Nana? Jag vet inte vad jag ska göra. Nej, inte alls. Vad hoppar du till? Vänner. Va? Det bara... Va? Jag bara, vad fan håller du på med? Jag kan inte bara göra kort. Sa du något eller? Kortis! Du... En hund! Ja, ska vi ta den och ta med den hem? Jag gissar en skola där borta. Kia. Jag skjuter kissa. Kissenitten. Kan jag runt ett träd? Ja. Krama på trädet. Va? Krama på trädet. Ja. Ja. Gör det. Ja. Nej. Ja. Ja, varför då? Därför. Hördu kurru. Hördu du bibbibibba. Det är mitt träd. Låt trädet vara. Låt trädet vara. Den har också känslor. Precis som alla andra levande varelser. Och på min kissare så kunde de prata. Men det kan de inte med den lilla gubben. Nej. Och du vet, på gamla Gustav Adolfs tid så var det så här att det fanns inga mobiltelefoner. Utan det var hölder, kebab, köttkebab.